41, 49 eller 52, 20. Omvandla från en enhet till en annan. Vilka tal saknas i rutorna? Så har vi A där. Vi börjar med A. Så har vi 9 kubikdecimeter. Är lika med. Det är exakt samma. 9 liter. De är lika. Så ni måste kunna förstå den här. 12 milliliter. De är också exakt lika. 12 kubikcentimeter. C. Kubikmeter är lika med. Det ska vara i liter. Men vi vet att en liter är lika med en kubikdecimeter. Så vi kan omvandla 3,5 kubikdeciliter. Det är en kubikmeter i kubikdecimeter. Så har vi en meter är 10 decimeter. En meter till är 10 decimeter. Och en meter till är det 10 decimeter. Så får vi 3,5. Multiplicerar med 1000 så är det 3500 kubikdecimeter. Så är det 3500 liter också. Det är 2 liter. 2 liter är lika med kubikcentimeter. Vi vet att 1 milliliter är lika med 1 kubikcentimeter. Så är det 2 liter. Det vet vi att 1 liter är 1000 milliliter. Så har vi 2000 milliliter. Så det måste vara 2000 kubikcentimeter. I 0,5 deciliter är lika med. Så får vi 0,5 deciliter. Det vet vi att. Det vet vi att. Kan göra så här. Att en deciliter är 10 centiliter. Och det måste vara 100 milliliter. Så vi kan börja med den. Så har vi 1 deciliter är lika med 100 milliliter. Då får vi 50 milliliter. Så det ska vara stå där 50 milliliter. Okej. Så F har vi 120 kubik centimeter är lika med. Det ska vara centiliter. Men vi vet att 120 kubikcentiliter är samma sak som 120 milliliter. Så 120 milliliter, det vet vi att 1 centiliter är 10 milliliter. Räknar vi det, 120 dividerar med 10, så får vi, den här blir 1, så får vi bara 12 centiliter. Så skriver vi där 12 centiliter.